framlegan eitur utbyggingar av grøna løgina. Hakan nevnte at her vi har vi skulle bruka ganske 1,7 milliard kroner i orskoskiftet noen. Det her vi har fått legge om til oppbygging i grøn orskoskjelton og at det legge om til grøna elbilar. Så skal øsene så har vi øsene omfram til her vanlige norslene. Og til her så har vi, eller hvis vi tikk at det tog, så har vi haft en vokst av cirka 2% om året og i tog som vi kallar vanlig norsla. Og til er ja, men folk vi brukar mer og mer, vi ger oss flere og flere folk, vinner gonger øyla vel. Og man kan si at 2% er ganske en øyla konservativ meting, tror jeg at det sørste årene har vi livet opp av 5-6%. Men vi vant oss når vi kommer sørste årskospirende tiltøk og så videre, så 2% er jo til neste 15 årene eller 12 årene til å gjøre løy. Men vi sørste oss når vi fremte i hver og folk færre skifta, som nevnt. Og tror jeg sørste vi oss når vi ett bidra fra alltså till uppbygging. Vi skulle bruka cirka 100 gigawattimmar i 2030 till uppbygging, vi ska ödla och skifta om. Och jag ska skulle man säga att akra framräkningar här till grund där att vi 2030 köra vi elbilen och att all hitta sin hus upp vid grön orskokäll. Det är ganska synd ambitiöst, men det är så kan man säga worst case scenario för oss. Så vi där vid grund där vi skulle bygga ut, vi ser det här sker. Och ta det sker så gångt öle kött. Man kan tänka döme vi elbilen i färjan. 1. januar i fjör så var det 30 bilar och i det är det cirka 130 bilar. Det är kanske inte en väg, men det är en öjlig vuxen och man ser det här att har bilarna som kommer att vara skrattade av hittills i förr. Så det är öjlig spännande. Vi ser här att vi slår oss till framlösning till elbilarna. Så vi färdar från framlösning och i det är cirka 330 gigawattimmar. Hon vill fördoppla till cirka 600 gigawattimmar i 2030. Och allt han orskar ska göras ur grönom tillfärd. Här är vi så heldig i färjan. Jag vet här var några otroliga avvärda kälter. Vi här var vind, näckvan vind. Vi märkade väl det här ganska. Vi här var om för 20 meter sekund av näckvan stövån. Vi här var näck av sol och stadväck tar vi fortälla om solarsk och så har folk hoa smöjlast färjan. Men det är väl så att vi här var en öjlig avvärda resurs och i sol. Vi kommer så att det här med att löta. Så här har vi ett sjöavfall som vi enhäckar som vi absolut kan dö på. Det som är van vid att cykla i fyren och sånt för att veta akkurat när och kvar strämmer är. Och att det är en togarmässig förskjutning i mittlen rakt och imisk och fyren och sånt. Det här säger att här, hvis vi kunde sätta sjöavfall så blir det nere i imisk sånt så att det finns en öjlig goda mya framlösning från sjöavfall. Och så här har vi tjande vattnorska som vi har dö på i hundra år kött. Hvis vi hittar efter hur sammanfattlig är mittels orskkälten här så vetar vi då ödligt att det är mest affall i vetsamannen, inte sälja en ägg om sommaren. Det är akkurat samma vid vintern. Vi vet att det är att vinter och vatten ofta hänger samman. Tar det ilver så är det regn och vinter och tar det stittligen så är det torsk och stittle. Men så har vi solna, hon är ju om sommaren, akkurat att det är brukvene. Och så här har vi sjöavfallet som är pura stöd ur allt och är och i mia. Välvitande till att det räcker 6 timmar av och 6 timmar hinve. Men bortsett från eller i motsättning till hina orskkälterna så är sjöavfallet inte tänkt att väcka någon. Sjöavfallet är tänkt att månaden och solen och ta oss lunch och ta i stand till att göra. Vånande nöcker hon tror fram till så vet vi akkurat när vi har sjöavfallet. Och vi mäter att vi har sån fyra resurserna så kunde vi göra 100% grön i 2021. Sjövande kombinerar vi orsk och gångslån och så vidare. Hvis vi tar vindorskarna först för att se, ja, så är det så att vindorskar ska sambarst elvötningar lån och bjöds ut. Ötgång bjöds fram. Och det är så att myndlöjtjen ser man vid orsk och, nej, orska som är myndlöjtjen och ösken ser man vid sev. Vi lägger utbojen och kör till rattes. Och det gör vi att vi pojkar några ökar ut som vi mäter i realäckna. Vi sätter matemassar upp och vi gör omkvarsarbetsmätningar och vi gör ett tåsa och få länder till via. Tåsa i fringar myndlöjtjen. Och sätta massorna upp och gjalda för det första omfärg. Så är det ett uppå som ödgång blir oss fram till. Och han som så vinner uppå, han tekar så i några kostnader av oss ner som ser vi ävligt i första omfärg. Men det gör det att för lättare så privaterna kommer in att det inte skulle bruka några pengar på att göra klost. Vi suttar och just rejer pricken här några stöd som vi tittar efter i fyrtojerna. Jag ser att det är vinterskåp. Vi ska inte förtjöka något stöd. Men det som ligger först fyra till är solrötene, Porsche-tjejen. Och så har öje till två på, eller utpå som är igång till löten.
Hvis vi så tar solorskene, ja, men så är det två hatter man tar man snackar solorska till er, då en era husatechon. Och här är det ut det möbler jag följt att sätta solorska och husatecher och få det bundet i innanför malaren och få avrockna på tammatan som i princip är rymliga go case. Men så är det också en möbler att sätta solorska upp i att de ska ta marskanlägg, alltså jag kallar det slaktlänte. Alltså att man finner väl egna ökar ute i hela någon långsamare. Jag ser ett större anlägg upp. Och jag tycker högre så är så såg jag det ett döme som är en fjällbassvädlar i Sumpa och krossar någon. Kvar vi tittar efter, han blir inte brukt ur det. Och vi har finnit jag fyrspunnen att gå om först. Det här är vi avhörst och har sett en av sällskipan här som det första, största i färgen. Vi snackar om ett anlägg av 200-500 kilowatt. Och det här är vi så en öl avhörst. Så det här arbetar vi i löten. Hitt vi hinner menar jag så en man kan säga integrera lösch till ut där period då är det för tester som har oss hjälpa när det tills jag visst man bitchen nytt hus det ska skifta tak dem så är det upplagt att man prövar ganska att shape integrera och här är det vi är vara lucka boiler som är vanligt tak. En annan resurs eller ett tillfälle så vill jag snacka om till sjöfallsorska. Det har vi brukt Josef Nekvar och Hitchhiker. Vi har haft samstagspersoner era sådana fram. Men nu har vi så ondskriva en samstagsavtal vid ett, eller en uthörslig avtal vid en fyrdöke i Sverige som heter Minesto. Och tar här ett helt princip kvar och det är en dräkje som flyr runt i vattnet som i en åttatale. Och man kan säga att rakt i följande är ganska är i lackra läge och i mån till det som man kallar traditionella sjöfallshöckna som typiskt är en vindmilla som sätter botten eller möjliga mindre av vindmilla. Då ska rakt i vara rymliga högt. Men vid hessart höckna, vid dräkarna som flyr i 8-talen så brukar man säga att man kallar speed-up-effekterna. Så rakt i fram i propellen är, det står jag ganska främst av dräkarna är en propella. Det råkje det upplevs cirka 24 kött som råkje egentligen är. Då man brukar sig speed upp effekt. Och det är så att när att vi för att sätta en sån dräka ner i Västmanland sånt det först när sustis nu är någon och en först kommande år så det är om mer spännande så det urslit jag oss ner. Gångar som Atlant så för att ivre större än det kanske kända trusch 8 megawatt stöd. Så liksom om pumpskipan. Nu har vi snackat om det här orskotkällorna som är då. Men vi vet att det är att det är tojer av döknån, tojmar och dejar kvar vi hava ett lakom av sutja avloppsorsko. Ta det näck vintor och det näck regg. Och vi har installerat en rikva vintorsko. Ja, så klarar vi inte att bruka det själva. Ta är det så att vi ska utla bruka det i en pumpskipan kvar vi lättja heta iveskott av lakor. Så när vi brukar lattor på ett 17 tushpunkt. Och hända nu i törsliga världskattlanden som vi tittar efter i Västmanna. Hon är så att när uppbyggt är vi skulle pumpa i mittlen Mojranar och Hejadel. Det här märker är att ta vi det här i utskott så pumpar vi vattnet upp. Vi självande vid värande orsko. Och tar vi så här var lydiga värande orsko ja, så täcker vi då framlöja ur det som kipan. Att det är ett törsliga attlanden Västmanna vid det här Hejadel och Mojranar. Och så en pumpkipan här i mittlen. Och vi är uppbyggt i Trimon stion. Den första stien som ska vara klart ut, eller som efter akkurat tid med ska vara klart ut 2024. Det är bara kjolpumpskipan som är lagt in i fjattasyn. Det är inte så mycket västman överhuvud. Den nästa stien är så att vi bytjar ut och jag ser att den maskinhuset som vi görs in i fjattasyn är görs som är största. Vi kunde sätta dopusen in som vi attlagerar och börjar vi. Det är så planen där man alltså visst nu att det årsskift inte kommer igång då det tog oss vid av allt att göra i Imsk och Stion. Hvis årsskift inte kommer igång det lär vi stacka med en annan tökne så har vi inte brukt pengarna och nej och långt och nu. Så vi attla lyckas om vi 2028 har varit där är det bruk för att pitcha resten är gjort är det bruk för att hacka bridgingarna. Här skulle borras om 4000 meter 4200 meter av tunneln och i Västman och Östnån. Så det är största arbete. Och visst det heter två atlanta, ja men så ser vi det att jag projekteringen är i 2020 och så bygger vi den första parten och i 2024. Och ta klarar hon att lyckas med att täcka det här överskottet som tar i kommer, vi tar en uppbyggning av atlanta vi det här annars i vintorsken och vattnorsken och solorsken så vidare.
Och så skulle vi vartera i 26-27 och först är nejot att pitcha mig ut och om det är nejot att hacka bitchingarna. Det är en rymlig kostnad med till Värskattland. Första bitchestig kostar omlag 500 miljoner. Och så är det vi har sagt, och vi suttar och vi tar om en utdrakning och att det är faktiskt bitchingen i Hejadale som är ärmarskande i OIS Värskattlandet. Så hugsar man, ja, tar vi nu och gör en tunnelskipan och vi har allt detta gråter, lyckande och en vakna. Vi kan inte bruka det här på en av vägen till att hacka byggningarna och heja det alldeles. Och det har vi så inte haft för er och det är så att det här byggningstid som har 1B som kostar 600 miljoner. Det ger oss till att vi kommer långt framåt till grön lögen. Så det är närliggande hugsar man gör det här på en av vägen. Så har vi byggningstid 2 och 3 som handlar om att bygga vågar ut och köra pumpskipan och om vi skulle hacka byggningarna eller inte. Och vi såg ju här att till att hacka byggningarna, det är ganska det som är mest kostnadsbygg. Det kostar upp till 1 miljard att hacka byggningarna. Men fram till 2021 och 2028 är längt tog, det kan saktans hända att vi får en helt ära tökning in så vi släpper undan. Det är den ökaste musiken så är det att det är omkvörsmässiga, det är det dyraste, dyraste för omkvör, det är att hacka byggningarna. Tvär minuter så visar Hejadal fyra och efter utbyggningarna. Och tvärra träet tecknar ur västmanna. Och vi suttar ganska här uppe suttar vi ett portalen som ska kvar du ska köra in och i fjallet här som maskiner till som är lite. Fattar det att du inte suttar i västmanna? Jo, man kommer att suttar näka till den här Beijing game, men det är ganska inte helt så galt. Och han där vi Sean George är det bästa forskriften till här byggar ju folk nian för det. Så vi kan gå öle högt upp i att lägga tryckta kronor som skulle till. Vi har sån resurserna som vi har nämnt nu, så har vi samma vid Orsko och samma vid Dansk Energi och Ören Konsulent och Just och en Vera Götto som visar helt ett törsta vad det är vi skulle göra fram till 2030 och sådär som vi tar han kunde vara 100% grön och i elframlösning och all land. Vi ser här att det är en nog så massiv utbyggning vid vinter. Vi skulle bygga tjej vindparser runt om i färgen. Vi tar sommaren 140 megawatt av vinter med vindorsko. Så har vi ett solorsk och kipan och ösne. Vi skulle ha en 40 megawatt av sol. Hver parstvis tar vi just av husatetjen och parstvis är det just som marskanlägg. Och så är det pumpkipan där i Trimon. Vi tar det första som vi har sett här att i 2020 till pumpkipan som vi tittar efter i Sore och i Bottne. Och så två parstar som är i Västmanna. Första parstet 2024 och 17 parstet 2028. Och så är ett vattenarskoverk till er Hejaverk i Västmanna som ska uppgraderas. Tar vi nu gerande pumpkipan till allt för lite som det är. Så om pumpkipan vill göra så är man nöjd att uppgradera till Västmanna. Och så hittar vi så att efter byggningen tar vi 2028 och först är nej att vi behöver att gerande av byggningarna. Och vi hälsar väragötterna så ser vi färre från cirka 5-5% i väran till Orsko upp till 2-5-100% i 2030. Och det lägger mest ganska här är att här är första biogas ett köravfall vi. Biogas är en mer utörslig världskattel som är igång. Det här ger vi näka gigawattimmar av gröna i Orsko ösne. Men köravfall, detta modell som vi brukar se gör det, som är på nu är köravfall för dorskt. Visst prisen fettlig näka så tek modell och i ryslig mat att köra fettlig. Och så minkar jag den nökten av vindorsk och solorsk. Så detta är en modell som vi skulle bruka och uppgradera och lägga nya priser in så att det är mer. Så det här är det som ligger för det här nu. Detta kan sakta spröjta. Så kvar som töcknar bröjtas och så kvar som priser bröjtas av en imensk töckna. Detta är det som är hej och idé. Vi är kanske öliga positiva i vissa säljelser av framlåsspårna till näka som vi absolut kommer att komma med all vi vissa ödligt och fel och sådant. Så jag tackar för det.